Quarcia var ute i ett riktigt tufft femåringslopp då hon stötte på bland annat Seismic Wave. Hon tog sig snabbt till ledning, släppte till nyss nämnda Seismic Wave och sen följde hon med den riktigt bra in mot mål. Det här är alltså hästar med miljoner på kontot och Quarcia, ja, ni ser själva. Kommer hon ut i ordinarie klass snart? Ja, vem ska stoppa henne då? Ottilia Fri tävlade barfota runt om för första gången i onsdags och från sitt utgångsläge spår 8, ja det var inte så mycket att göra åt. Med 500 meter kvar av loppet fick Petter Karlsson ta ut henne ut i fjärde spår. Över upploppet så går hon riktigt bra. Med samma balans mot Visby motstånd, ja då har vi nog en vinnare. Melby Harissa, hon vet knappt vart hon ska sätta benen. Hon befinner sig i den toppform som hon gör just nu. Det blev en galopp in i första sväng. Hon reparerade det bra, kom tillbaka. Över upploppet så håller hon på att kliva över sina konkurrenter. Det var så när att hon gick vidare till finalen av Storchampionatet. Men de där krafterna, de kommer väl till pass nästa gång. En annan Melby-häst som vi ska passa upp framöver, det är Melby Granat som hade fått ett lopp i kroppen innan han i lördags var ut på V75. De satt långt bak när upploppet nalkades, men han visar att formen för att hävda sig på V75, ja den finns där. Och med ytterligare den här genomkören i kroppen så kan vi räkna med en ännu vassare prestation framöver. Monfalcone har gjort 3 starter för Peter Strömberg och efter segern senast visade han i lördags att toppformen fortsatt sitter där. Det blev tredje spår sista 700, men trots det så tog han många längder över upploppet. Utgångsläget i lördags, spår 8, ja, har han ett bättre utgångsläge nästa gång, då kan vi nästan garantera att han är med i segerstriden.